Uff. Åh, det var så nära att du vann. Alltså, ska vi använda den här eller ska vi... Fan, space-knappen funkar inte, vänta. Hur fan hamnar jag här? Did someone and wonder what is going on inside their head? Reaper! Oh man! App. Så. Nu kan jag hoppa igen. Okej, tre, två, ett, nu kör vi. Ja! Nej, jag håller på att köpa en mick imorgon. Eller ska jag behålla min mygga och köpa en? Åh! Köp en ny mick. That you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sätta! Okej, börja om din... Men alltså, jag kan bara klicka bort. Det är skitlätt. Jag ligger i blöd!